på er alla. Ja, som ni hörde så var det begravning i torsdags. Och det var en fin begravning. Och jättefin begravning. Det var precis så som jag hade önskat mig. Och en vacker sång. Än en gång, Birgit. Du vet vad jag tycker. Ja, äran till honom. Du har fått en gåva i alla fall. Jag vill berätta lite grann så, någonting som har blivit aktuellt för mig nu under den här sista tiden. Som jag tänkt på, som jag inte tänkte tidigare, men jag tänkt på det nu. Jag var ju gift med Sven-Arne i 39 år. Och han var sjuk i Alzheimer i 5,5 år. Och de sista 4 åren så var han på demensboende. Men när vi bodde tillsammans, levde ihop och bodde tillsammans, så det var ingenting som jag tänkte på då, men det är någonting som jag reflekterat över, att det här att be om förlåtelse, det blev så naturligt för oss. Det var som lika naturligt som att andas ungefär. Så jag är så glad för det, att både han och jag tyckte det var viktigt, att det var som att andas eller ta i hand eller krama sig eller vad som helst. Det var en del i vårt liv tillsammans. Och om vi hade sagt någonting under dagen som kanske hade blivit lite fel, man kan ju såra varandra, men det kan ju bli för mycket sagt under dagens, eller ordväxlingen. Men då tog vi det som en rutin eller god vana. När vi skulle säga godnatt till varandra så sa vi bara så här rakt upp och ner, ingen krångel eller något sånt. Du, det där jag ångrar det jag sa, kan du förlåta mig för det? Och jag visste man ju naturligtvis. Sen var det inte mer med det, utan sen så sov vi gott. Så vi gjorde det så naturligt, och jag tror att det var därför som det gjorde att det var inte svårt för oss att ge förlåtelse och ta emot förlåtelse. Det var så naturligt, va? Men däremot, om man inte har det här naturliga, utan det får växa till berg, oförlåtelsen får växa till berg, då kan det bli svårt. Då kan det kosta på. Och att be om förlåtelse både till Gud och till människan, både uppåt och åt sidorna, då kan det komma in bitterhet i oss, och det kan förmörka våra liv. Och jag har faktiskt erfarenhet av det. Det står om bitterhetens rot i Hebreerbrevet 12:15, om bitterhetens rot, och jag har känt av det. Det var som en rot, och så var det utskott så här som kom och fyllde mitt hjärta mer och mer. Och det blev mörkare och mörkare, och jag kände att jag blev mer kritisk, mer negativ. Och jag såg allt det där negativa i andra människor. Men som jag har en hjälpare här uppe, han var med mig. Jag har inte haft någon psykolog eller något, utan han kom till min hjälp. Och han fick överbevisa mig om min synd. Och jag kan säga det, att när han fick resonera med mig och överbevisa mig, så var det som att bitterheten rann som ett vatten ut med sidan. Och det har aldrig tagit fäste i mig längre. Och det här var 35 år sedan. Så att han gjorde ett bra jobb. Han gjorde ett fullkomligt jobb för mig. Men det som jag tänkte också, att vi har aldrig, vi vet inte hur länge vi får behålla våra nära och kära. Vi får inte ta någonting för givet. Det är så mycket som kan hända i våra liv. Vi vet ju alla sjukdomar som kan hända. Nu var det Alzheimer i vårt fall. Men det finns andra sjukdomar som kan göra att vi inte kan uttrycka oss. Och vi kan inte... Ja, alltså förmågan att prata.
som kan förstöras. Och då är det viktigt att vi har gjort upp med varandra. Och jag kan känna att jag har gjort det. Vi har gjort det. Jag har tänkt på det, så har vi faktiskt gjort upp med varandra. Och jag kan också säga det som ett resultat, som en frukt av det. Så när jag tittade på honom så såg jag bara kärlek. Men Satan, han finns ju. Han kallas ju för anklagaren och inte för inte. Han vill komma med sina brinnande pilar och sticka så här. Säga, du ska inte tro att det är något. Du ska inte tro, är det inte så här. Han kommer med ifrågasättande hela tiden. Men jag vet att det som har varit, det har jag lagt i Guds händer. Där är jag fri. Men sen vet vi att nuet och framtiden, det får vi jobba med. Och vi får be om hans hjälp. Och i namnet Jesus, där har vi skydd och beskydd. Jag tänker också att i dagens läge, i dagens samhälle och för världens människor, där ska man vara lyckad, man ska ha framgång, man ska, alltså det är mycket av det här, man ska byta arbete och man ska komma framåt och så va. Men vi tillhör inte världens barn, vi är inte världens barn, vi tillhör ett annat släkte. Ja. Och Jesus Kristus, vi tillhör Jesus Kristus, vi är hans barn. Och han vill att vi ska leva i förlåtelsen. Vi ska ha det ständigt framför oss. Och Petrus, han sa en gång till Jesus, och jag kan höra den här irritationen och indignationen som han sa till honom. Herre, hur många gånger ska min bror få försynda sig mot mig och ändå få förlåtelse? Och jag hörde den där irritationen. Upp till 7 gånger, och då tyckte han att han tog i ordentligt. Och då säger Jesus till honom, nej, jag säger dig, inte 7 gånger utan 70 gånger 7. Och det står i Matteus 18:21. Alltså vi ska leva i, det ska vara en naturlig del i vårt sätt att leva med våra medmänniskor. Och mot våra närmaste, för vi vet aldrig hur länge vi får behålla våra närmaste. I bönen Fader vår så lär oss Jesus hur vi ska be. När de lärjungarna kom och frågade honom, hur kan du lära oss, hur ska vi be egentligen? Då handlar första delen om att hålla Guds namnet heligt. Upphöja det först och främst till Guds namnet. Andra delen handlar om att vi ska be om vårt dagliga bröd. Och jag tänkte att dagliga brödet för alla kommer före synden. Det kan vara konstigt. Men i judendomen där sätter man det ihop med manna från himlen. Så det kommer därifrån. Och vårt dagliga bröd, det är ju allt det vi behöver för dagen som kommer. Allt det, inte bara maten, inte bara det lekamliga, utan allt den näring som vi som människor till ande, själ och kropp behöver. Så att det är ganska vitt begrepp. Tredje delen handlar om att vi vill att vår far ska förlåta våra synder. Och sedan att vi ska förlåta dem som står i skuld till oss. Och det tycker jag har jag kämpat med, ska jag vara ärlig. Att de som har gjort fel mot mig, de som har varit dumma och sagt fel saker till mig, jag ska förlåta dem. Jag tänker också på Sebastian Staxet. Ni vet han som var med i den här kartellen som var en hiphopgruppen som var bara handlar om droger, kriminalitet och våld. Han hade ju vapen under sängen och där sprang hans små barn. Men när han blev frälst så fick han tillbringa mycket tid till förlåtelse. Och han sa att han gick tillbaka till någon som han hade gjort illa för 10 år sedan. Och jag tror att det är därför som vi kan se att han har ett odelat hjärta idag.
Han har en frimodighet. Han vet att han har gjort upp bakåt. Och sen får vi jobba med det som kommer framåt. Jag vill också läsa från första Johannesbrevet, första kapitlet. Överskriften är Livets ord. Det som var från begynnelsen, det vi har hört, det vi med egna ögon har sett, det vi har skådat och rört med våra händer, om detta vittnar vi Livets ord. Livet har uppenbarats, vi har sett det och vittnar om det och förkunnar för er det eviga livet som var hos Fadern och uppenbarades för oss. Det vi har sett och hört förkunnar vi för er, för att också ni ska ha gemenskap med oss. Och vår gemenskap är med Fadern och hans son Jesus Kristus. Detta skriver vi för att vår glädje ska bli fullkomlig. Detta är det budskap som vi har hört från honom och förkunnar för er, att Gud är ljus och att inget mörker finns i honom. Om vi säger att vi har gemenskap med honom och vandrar i mörkret, ljuger vi och handlar inte efter sanningen. Men om vi vandrar i ljuset, liksom han är ljuset, då har vi gemenskap med varandra och Jesus, hans sons blod, renar oss från all synd. Om vi säger att vi inte har synd, bedrar vi oss själva och sanningen finns inte i oss. Men om vi bekänner våra synder, är han trofast och rättfärdig, så att han förlåter oss våra synder och renar oss från all orättfärdighet. Om vi bekänner våra synder är han trofast och rättfärdig, så att han förlåter oss våra synder och renar oss från all orättfärdighet. Om vi säger att vi inte har syndat, gör vi honom till en lögnare och hans ord finns inte i oss. Jag tackar dig Jesus Kristus för att du är det levande ordet, Herre. Du har allt som vi behöver, Herre. Vi behöver ingenting annat. Vi behöver ingen annan, Herre. Du har allt det vi behöver, Herre. Jag tackar dig Jesus Kristus för att vi har fått syndernas förlåtelse. Vi har fått försoning på korset, Herre. Vi har fått allt det vi behöver, Herre. Vi har fått maten från himlen, Herre. Jag tackar dig Jesus Kristus för att vi är älskade. Vi har tillhört dig, vi är dina barn, Herre. Vi kan känna oss trygga i dig, Herre. Jag tackar dig för att du ska vara med oss idag. Jag tackar dig för ordet som kommer, Herre. I ditt namn, Jesus Kristus. Amen. Vittnesbördet, Magga. Det här med förlåtelse, det är viktigt för att vi ska kunna må bra också. Det blir någon fortsättning på det om en stund. Ska vår syster här Birgit sjunga något och säga något också? Varsågod. Ja, tack Margareta. Kom upp när jag satt här och lyssnade till Margareta, en händelse som jag var med om i våras, eller våras i försommaren var det väl med. Jag var uppe på en konferens och vi kom lite sent och fick vara med på möten och det var fullt i den här ladan. Och vi som kom sent, vi fick sitta längst bak och varenda möte så blev det så att vi blev placerade längst bak. Det var fullt. Men så tänker jag att ett möte att nu ska jag se till att jag får sitta där lite längre fram med de här skönare bänkarna. Och gå fram där och då är det utlagt liksom grejer. Så det är som att det är bokat. Och jag tänkte så här får man egentligen inte göra mellan mötena. Boka upp platser.
För alla ska ha möjligheten att kunna få komma fram och sitta lite längre fram. Så jag tog lite där och flyttade på. Och den som satt bredvid mig, han sa det också, ja, men så där får man inte göra, sa han. Så sitt där du nu, sa han. Okej. Okay. Och sen kom de här människorna som hade lagt ut det här. Och muttrade och tyckte liksom att, har jag flyttat på deras grejer? Ja, men så jag visste inte att det var era grejer, så jag, men man brukar inte få lägga ut så här mellan mötena, utan även de som sitter långt bak någon gång ska ha chansen att kunna sitta lite längre fram. Mm. Så det var därför som jag flyttade på dem, att jag tycker jag skulle få chansen också sitta lite längre fram. Ja, hon muttrade, så gick och satte sig på sidan om, för det var ledigt längst fram där på sidan. Okej. Okay. Sen tänkte jag inte mer på det, men sen efter mötet så kom det fram. Jag borde inte ha gjort så där. Jag mådde inte bra efteråt. Jag såg att hon blev uppretad. Och sen var det middag och sen gick jag och badade. Hon där nere. Och sen hade jag simmat där ett tag och gick upp. Och sen skulle jag gå hem och så slängde jag över handduken och min baddräkt i handduken. Men när jag kommer till rummet och ska hänga upp kläderna så hittar jag inte baddräkten. Tänk, var det den någonstans? Så jag gick tillbaka flera gånger och letade. Men jag hittade den inte. Jag tänkte, ja, nu har jag inte letat mer, så jag tänkte jag gå när man gjorde inte mötet. Och sen efteråt mötet, jag mådde inte bra under mötet. Så jag sa till Jesus, du får hjälpa mig här, att ge mig kraft att jag kan gå be den här människan om förlåtelse. För jag ville inte att min frustration skulle gå ut över henne. Egentligen. Så jag gjorde det. Efteråt sa det till henne att jag vill be om förlåtelse för att jag gjorde så där. Jag kunde ju vänta till ni kom och pratat med er istället, så jag direkt. Du är förlåten. Det har jag inte tänkt på mer, sa hon. Ja, jag får tacka så mycket, men nu har jag gjort det, så jag, och det känns skönt i mitt hjärta. Det kändes underbart efteråt. Att jag hade gjort det. Då tänkte jag gå en sväng mot sjön och tittar, eller ån. Och hittar baddräkten. Och jag vet inte om det var en belöning för att jag hade bett om förlåtelse eller vad det var. Men det kändes frid inom mig i alla fall. Och nu skulle, så jag, det behöver inte vara stora saker som drabbar oss. Och det är bättre att göra upp det direkt än att, som Maggan sa, lägga börda på börda och det blir stora berg sen. Men nu ska jag sjunga, försöka sjunga en sång som jag hörde där uppe, som jag tycker är fin. Egentligen är det skönt att stå och sjunga utan att man behöver spela till. Today.
Tack. En sång jag kanske inte hade hört förut. Tänk vad vi är beroende av den helige ande. Är du inte beroende av honom, då måste du nog läsa din bibel. Alla de som är något i sig själva, som är stora i sig själva. Det är bättre att vara ett brustet lerkärl som Gud kan ta i sin hand och forma om. Och ett tomt lerkärl kan han fylla med sin kraft. Så jag önskar att få vara ett lerkärl i hans hand. Att aldrig någonsin bli något i mig själv. Du vet att när vi läser om Jesus. Han var ledd av den helige ande. Allt han gjorde, det gjorde han på befallning av sin fader. Och han själv var ledd av den helige ande. Det står att i andens kraft gick han ut. Det gjorde han. Och Guds kraft manifesterade sig. Så underbart när han gick ut. Tänk när han kom där till synagogan i Nasaret. Och han skulle börja tala. Vad hände då? Jo, då var det en man som troligtvis hade suttit i många år i den där synagogan. Som hade gått dit och lyssnat på ordet och lyssnat på böner och kanske, jag vet inte om de sjöng. Men helt plötsligt så ropade den mannen, vad har du med oss att göra, du Guds helige? Vad var det? Jo, det var en demonisk kraft, en demon. Som manifesterade sig och uppenbarade sig. Därför att det var Jesus Kristus, Messias, den levande Gudens son. Och det visste den onda andevärlden. Och därför så ropade den här anden. Och då sa Jesus, tig, far ut. Det är den kraften som också vi har fått genom den helige ande. Den kraften som är verksam på jorden idag. Jag ska läsa några bibelställen som jag brukar göra. Jag tycker om när vi utgår ifrån Guds ord och när vi bekräftar allt det som är livet i Jesus med Guds ord. För Guds ord är levande, det är helhet. Nu ska jag säga en sak som du ska lägga på minnet. Och det är detta. Vi, du och jag, är fria endast därför att Jesus lever. Och vi är fria därför att han är uppstånden. Han lever och han sitter på Faderns högra sida och han ber för oss i den här stunden. Därför är vi fria. För att vi alltid kan komma till honom och begära nåd för varje tillfälle. Och vi ska läsa lite. Jag ska läsa från Filipperbrevet, det tredje kapitlet och några verser där. Det handlar... Det är Paulus som skriver om vår rättfärdighet genom tron på Jesus. Och han har talat om, vi kanske ska läsa från vers 1. Därför att det finns en anledning till att Paulus går ut så starkt här. Han talar till Filipperna där. Från vers 1 kan vi läsa kapitel 3. För övrigt mina bröder. Gläd er i Herren. För mig är det inte besvärligt att skriva samma sak till er. Och för er är det säkrast så. Se upp för hundarna
Se upp för de onda arbetarna. Se upp för de sönderskurna. Det är vi som är de omskurna. Vi som tjänar genom Guds ande. Hör du det? Den som tjänar genom Guds ande och berömmer oss av Jesus Kristus och inte förlitar oss på yttre ting i den här världen. Fast också jag kunde förlita mig på yttre ting, säger Paulus. Ja, om någon menar att han kan förlita sig på yttre ting, så kan jag det ännu mer, säger han. Jag som blev omskuren på åttonde dagen och som är av Israels folk och Benjamins stam, en hebre född av hebreer, jag som i fråga om lagen var en farisé, i fråga om iver en förföljare av församlingen, av Guds församling, i fråga om rättfärdighet, den som vinns genom lagen, en oklanderlig man. Så noga följde han Paulus lagen. Nu ska vi läsa från vers 7. Men allt det som var en vinst för mig räknar jag nu som förlust för Kristi skull. Ja, jag räknar allt som förlust därför att jag har funnit det som är långt mer värt. Kunskapen om Kristus Jesus min Herre. Det säger Paulus, det är mer värt. För hans skull har jag förlorat allt. Förlorat allt. Och räknar det som avskräde för att jag ska vinna Kristus. I en annan översättning står det. Och räknar det som dynga. Står det i en annan översättning. Och bli funnen i honom. I Jesus. Inte med min egen rättfärdighet. Den som kommer av lagen, utan med den som kommer genom tro på Kristus. Rättfärdigheten från Gud genom tron. Då känner jag Kristus och, hör nu, kraften från hans uppståndelse. Och delar hans lidanden genom att bli lik honom i en död med honom. I hoppet om att nå fram till uppståndelsen från de döda. Inte som om jag redan har gripit det eller redan nått det målet. Men jag jagar efter att gripa det. Eftersom jag själv har blivit gripen av Kristus Jesus. Bröder, jag menar inte att jag redan har gripit det. Men ett gör jag. Jag glömmer det som ligger bakom. Och sträcker mig mot det som ligger framför. Och jagar mot målet för att vinna segerpriset. Guds kallelse till himlen i Kristus Jesus. Det är så vi bör tänka, alla vi fullkomliga. Tänker ni fel i något avseende, skall Gud uppenbara också det för er. Dock, låt oss hålla fast vid det som vi har nått fram till. Det gamla livet har Paulus kastat på avskrädet. Det existerar inte längre. Och nu har han fått det nya livet i Jesus. Han kunde berömma sig av mycket, Paulus. Men sen han hade mött Jesus, då fanns det inte så mycket kvar av det jordiska att berömma sig av. Precis som vi har hört vittnesbörd här om också. Vet du, Jesus lever. Han lever. Och det är därför du och jag kan möta morgondagen. I den här så oroliga världen vi lever i nu. Med så mycket som sker, med uppror och upplopp och allt. Så behöver du och jag inte vara ängsliga därför att Jesus lever. Det är för att han har uppstått som vi kan se fram emot morgondagen. Han är där i morgondagen. Han håller framtiden i sina händer.
All fruktan hos hans folk är som borta. Därför att våra liv är värda att leva här och nu. Därför att Jesus lever. Sjunger i en sång. Om du kunde se var Jesus förde mig ut ifrån. Om du kunde se det, den som jag var förut. Om du kunde se det som jag levde i då. Och där jag är idag. Så skulle du förstå varför jag älskar Jesus så mycket. Han har löst dig. Han har löst mig ifrån syndens bojor i den här världen. Han har fört oss ut ur mörkret. Och in i sitt underbara ljus. Och jag kan säga dig att ingenting i den här världen, inte någonting, pengar, guld, berömmelse, ära, makt, ingenting kan jag säga i den här världen kan jämföras med vad jag äger i Jesus Kristus. Det finns ingenting, vare sig ont eller gott i den här världen, som kan jämföra sig med det livet vi har fått i Jesus. Visst är det underbart? Det finns ingenting här. Och ändå så jagar vi efter så mycket. Vi läste i veckan här, när vi var samlade, om en synderska. Jesus var inbjuden till en farisé för att äta mat. Måltid. Och när en lärare som Jesus var, mästare, blev inbjuden så förväntades det att han skulle undervisa. Och då var det vanligt, har jag läst, att de som inte var inbjudna till måltiden, de kunde få komma in ändå och de kunde stå längs med väggarna i rummet. Och där fanns en kvinna som var känd för att vara en synderska. Men när hon kom dit så ställde hon sig bakom Jesus. Och hon grät. Tårarna strömmade ner för hennes kinder. Och hon började att torka hans fötter med sina tårar och sitt långa hår. Och hon kysste hans fötter. För att hon visste vem han var. Hon hade förstått att han var Guds son, Messias. Och då står det, ska vi läsa en vers ifrån Lukas, det 7:e kapitlet. Då står det i en vers där. Det var så att farisén, han tyckte att Jesus borde väl förstå vem hon var, att hon var en synderska. Och Jesus visste, och han visste också vad farisén tänkte. Så då gör han en jämförelse om någon har en stor skuld och någon som har en liten skuld. Och att den här långivaren gav, ja, överlät då skulden. Han gav dem de här pengarna istället för att de skulle betala tillbaka det. De fick dem efterskänkta. Och då ställer han frågan till, till den här farisén. Vilken av dem kommer nu att älska den här långivaren mest? Ja, säger han, det måste ju vara den som har fått den största skulden efterskänkt. Och då säger han till de här, i vers 47 i det 7:e kapitlet, säger han till farisén. Jesus säger, därför säger jag dig, hon har fått förlåtelse för sina många synder. Det är därför hon visar så stor kärlek.
Men den som har fått litet förlåtet älskar litet. Hon var en stor syndare. Och hon visste det. Och Jesus visste det. Men han förlät henne. Och han säger, din tro har frälst dig, gå i fred. Jesus, han kom av en anledning. Han kom för att ge den fallna människan upprättelse. En fallen värld. Han har offrat sig en gång för alla människor. I ett ställföreträdande offer för oss. För att vi, du och jag, skulle få frid med Gud. Han gjorde det i vårt ställe. Och jag skulle vilja läsa ett par verser ifrån Hebreerbrevet också. I det 10:e kapitlet. Tionde kapitlet och från vers 12 kan vi läsa. Jesus kom för att vi skulle få fred med vår fader i himmelen. Ingen annan kunde betala priset. Endast han. Då står det i Hebreerbrevet 10:12. Men Jesus har framburit ett enda syndoffer för alla tider. Och han har satt sig på Guds högra sida. Du vet att prästerna i tabernaklet och i templet fick ständigt offra stora, stora mängder av djur. För att kunna ha gemenskap med Gud. Så står det, hon väntar nu på att hans fiender ska läggas som en fotpall under hans fötter. Genom ett enda offer har Jesus då för alla tider gjort dem som helgas fullkomliga. Om detta vittnar också den heliga ande för oss. Först säger han, detta är det förbund som jag ska sluta med dem. Efter denna tid säger Herren, det gamla förbundet, jag ska lägga mina lagar i deras hjärtan och skriva dem i deras sinnen. Och deras synder och överträdelser ska jag aldrig mer komma ihåg. Och där synderna är förlåtna behövs det inte längre något syndoffer. Hörde du det? Där Jesus har sonat all vår synd, vår skuld, där behövs det inte något mer offer. Om vi tror på Jesus och är i Kristus så får vi förlåtelse för våra gamla synder, för våra synder nu och även i framtiden. För det finns ingen människa som är syndfri. Alla har syndat och saknar härligheten från Gud. Så står det i nästa vers, bröder, i kraft av Jesu blod kan vi nu frimodigt gå in i det allra heligaste. På den nya levande väg som han har öppnat för oss genom förlåten, det vill säga sitt kött. Vi har en stor präst över Guds hus. Låt oss därför med uppriktigt hjärta gå fram i full trosvishet med ett hjärta som är renat från ett ont samvete och med en kropp som är badad i rent vatten. Låt oss orubbligt hålla fast vid hoppets bekännelse. Ty den som har gett oss löftet är trofast. Guds natur är kärlek. Guds natur är omsorg. Guds natur är upprättelse. Gud vill hela. Han vill inte överge oss. Han vill aldrig överge sina barn. Jag ska läsa några verser också ifrån första Petrus. Det första kapitlet i första Petrus brev. Där står det att i vers 18 i första kapitlet i Petrus första brev. Ni vet ju att det inte var med förgängliga ting, med silver eller guld, som ni blev friköpta. Ingen som har köpt ut oss med pengar.
från det meningslösa liv ni ärvt från era fäder, utan med Kristi dyrbara blod, som är blodet av ett lamm utan fel och lyte. Han, Jesus, var utsett redan före världens skapelse, men har i dessa sista tider uppenbarats för er skull, ni som genom honom tror på Gud, som uppväckte honom från de döda och gav honom härlighet, så att er tro och ert hopp står till Gud. Ja. Det är härligt. Underbart. Vi är alltså försonade med himmelens Gud genom detta offer på Golgata. En gång för alla. Så detta med förlåtelse, det är likhetstecken med ordet frihet. Är vi förlåtna, är vi fria. Vi är fria. Nu ska vi ju inte synda med vett och vilja. Men om vi syndar, så är Gud barmhärtig och nådig. Så du och jag, alla är vi återköpta. Jesus förlorade sin härliga skapelse i syndafallet till djävulen. Men Jesus återköpte hela mänskligheten genom ett enda offer. När han steg ner ifrån sin härlighet och blev människa som vi. Så vi är återköpta med ett pris. Ett högt pris som Jesus själv betalade. Så har vi fått frid med Fadern genom Jesu blod. Det är därför det är så viktigt det här med blodet. Vi kan aldrig raljera med det. Vi kan aldrig förkasta Jesu blod. Det är det viktigaste av allt. Jesu blod. Jag slog upp det här ordet återlöst. Det är intressant. Återlöst. Jag kom till ganska många begrepp. Vill du höra dem? Det här gäller dig och mig. Frigivna. Befriade från synd. Vi har kommit åter hem i Faders huset genom Jesus, och vi är lösta. Vi är lösta. Vi är förlossade. Tänk att när du mötte Jesus blev du en ny skapelse, en förlossning som skedde. Du är förlossad. Födda på nytt genom Jesus i den helige ande. Jesus, han uppstod till evigt liv. Och det livet har vi fått när vi är återlösta. Det livet finns på insidan. Och det livet är ett evigt liv. Så när du och jag lämnar jordelivet och lämnar den här kroppen, då går anden fri in i Guds här. Vi är frälsta från domen. Ja, det står att vi är frälsta från vredesdomen. Ifrån syndens välde. Syndens välde ser vi mycket av i världen just nu. Det betyder också att han har lossat bojorna i det fängelse du satt i. Han har lossat bojorna och du är frikänd. Och vet du vad? Han har gett dig upprättelse igenom att du är återlöst. Du har fått försoning från din skuld. Han har sonat din skuld. Så du har blivit upprättad.
Den gamla människan finns inte längre. Den gamla Britt-Marie finns inte längre. Nej. Den gamla människan är död. Och begraven med Kristus. Nu lever inte längre jag, säger Paulus. Utan nu lever Kristus i mig. Jesus har betalat priset för vår skuld. Det är underbart. Det är underbart. Vilken stor Gud vi har. Och så lite vi tror honom om. Det gjorde man redan på Bibels tid. Jesus sa till en del han mötte, så lite tro du har. Ja. Vad säger Jesus då? I Johannes 10:10. Vi slår upp det också. Johannes 10:10. Så står det så här. Du ska vara vaksam emot. Nu tillhör du Kristus. Men det finns en som vill gärna komma och snappa bort dig igen. Du ska vara vaksam emot fienden. Emot djävulens listiga angrepp. Och Jesus säger så här då. Tjuven kommer bara för att stjäla, slakta och döda. Men säger Jesus, jag har kommit för att de ska ha liv. Ja, liv i överflöd. Halleluja. Halleluja. I vers 27 står det. Kapitel 10. Mina får lyssna till min röst. Och jag känner dem och de följer mig. Jag ger dem evigt liv. Hör du det här nu? Jag ger dem evigt liv. Och de ska aldrig någonsin gå förlorade. Och ingen ska rycka dem ur min hand, säger Jesus. Han vakar över sina får. Men om du medvetet tar avstånd ifrån Jesus. Tar avstånd ifrån Gud. Förbannar Gud, hädar Gud. Om du medvetet lämnar honom. Ja, då kanske han inte till slut kan hålla fast det. Men han gör allt han kan för att bevara sina får, sina barn. Halleluja. Jesaja har ett underbart, ett par underbara ord, många underbara ord, men särskilt ett par stycken här. I Jesaja det första kapitlet och vers 18 så säger Herren till dig och mig. Jesaja 1:18. Kom, säger han till dig, till mig. Låt oss gå till rätta med varandra, säger Herren. Om era synder än är blodröda, ska de bli snövita. Och om de än är röda som scharlakan, ska de bli vita som ull. Vilka underbara ord ifrån himmelens Gud. Halleluja. Ska vi läsa vers, eller kapitel 43 också, en vers där. 43 och 25, tror jag. Här är Herren som säger också, redan i det gamla förbundet. Det är jag, säger Herren. Jag som för min egen skull. Alltså, på grund av den han är. För min egen skull stryker ut dina överträdelser. Dina synder. Kommer jag inte mer ihåg. Vilken mäktig Gud vi har. Vilken kärlek. Vilken underbar kärlek. Och vill du läsa ännu mer om det. Så läs i Jesaja 53 det kapitlet. Jag ska säga dig. Att Jesus är densamme idag. Vi läser i Guds ord. Hur, vilken underbar kraft där i namnet Jesus.
I hans namn är det en oerhörd kraft. Han talade och det blev till. Hela skapelsen blev till när Herren talade sitt ord. Tänk dig det. Ur hans mun går ett svärd. Ett svärd. Jesus har all makt. Så ska du gå till någon och få hjälp. När du kommer i trångmål och när du kommer i svåra situationer. Då ska du gå till Jesus. För han kan hjälpa. Han kan hjälpa i allt. Han är visheten själv. Det som är omöjligt för människor, det är möjligt för Gud. Jesus talade, det skedde. Du vet när lärjungarna var i båten med honom. De var rädda, de skulle gå under i stormen. Höga vågor gick där ute. Då sa han bara ett ord. Tig, var stilla, sa han till vågorna. Du, det är samma Jesus idag. Vinden la sig vid hans ord. Han har kraft över naturen. Jag gick förbi ett träd en gång som inte bar frukt. Och då förbannade Jesus det trädet och det vissnade på fläcken. Så stor är hans makt. Allt förmår han. Allt förmår han. När Jesus talade, när Paulus och Silas satt i fängelse. Han lät sin kraft gå ut. Han sände sin ängel in i fängelset. Och fängelsedörrarna öppnade sig. Det var Jesus som gjorde det. Så mäktigt är Guds ord. När Jesus konfronterades med människor som hade orena andar, så började demonerna skaka och de lämnade på fläcken. Och ibland var det stora skador av demoner. Och när Herren befallde dem att lämna, du vet hur det var där på med de här svinen som Jesus befallde att demonerna skulle fara in i. Omedelbart skedde det. Han talade ett ord. Han kunde lägga händerna på någon. Han sa bara ett ord. Och människor blev friska. Gå, sa han. Synda inte mer. Döda uppstod. Han uppväckte döda. Ja, jag kan säga att än idag så finns det befrielse i det namnet. I namnet Jesus finns befrielse ifrån alla synder och begär. Det finns. Och vi brukar det så lite. Och vi kämpar så mycket i egen kraft. Men i Jesu Kristi namn så finns det befrielse. Om du brottas med saker i ditt liv och du har begär, så i Jesu Kristi namn kan du bli fri idag. I namnet Jesus finns det läkedom för våra kroppar också. Det finns förlåtelse. På grund av att Jesus lever. Han dog inte bara, han uppstod. Och det är därför det fungerar. Efter 3 dagar kom han tillbaka igen. Och då var han på väg att gå tillbaka in i sin faders härlighet. Efter 3 dagar, han hade fullgjort sitt uppdrag. Han hade fullbordat det han kom för. Han gav sitt liv för oss. För att vi skulle få frälsning. Och för att vi skulle bli fria ifrån syndens alla bojor och band. Och i den här friheten han har gett oss
finns det glädje mitt i en mörk värld. Det finns frid, det finns hopp och det finns trygghet. I den här världen idag finns det, därför att vår Jesus lever. Och för att han lever så kan du och jag gå in i morgondagen utan fruktan. Därför att han är vår frälsare. Han är vår hjälpare, han är vår konung, han är vår Herre och Gud. Det finns ingen makt i den här världen som är så stor som han. Och allt det som sker nu, det låter han ske för att synden ska bli uppenbarad i den här världen. Men det kommer en dag snart. Vet du, jag börjar tro, när jag tittar nu på vad som sker, jag börjar tro att han kommer mycket, mycket snart. Och det är vår kallelse att aldrig sluta predika om Jesu återkomst. För han kommer tillbaka. Det har han lovat. Och det kommer att ske. Han kommer tillbaka. Och det kan vi vara säkra på. Att det kommer att ske. Jag läser ett ord till här innan jag slutar nu. Är du frälst? Är du inte det? Så är detta din dag. Har du inte tagit emot Jesus? Det är hög tid nu. Det sker så mycket nu. Och det går så fort. Så vi behöver verkligen göra oss redo. Vänta på Jesus. Gör dig färdig. Var ren. Var helig. Var klädd i vita kläder. För det står så här i Kolosserbrevet, det första kapitlet och vers 13. Han har frälst oss från mörkrets välde och fört oss in i sin älskade sons rike. I honom är vi friköpta och har fått förlåtelse för våra synder. I honom är vi friköpta och har fått förlåtelse för våra synder. Så står det i vers 19 och 20. Ty Gud beslöt att låta hela fullheten bo i honom och genom honom, alltså genom Jesus, försona allt med sig sedan han skapat frid i kraft av blodet på hans kors. Frid genom honom både på jorden och i himmelen. Halleluja. Vilka löften vi har. Vilka löften vi har. Har djävulen varit ute och sått någonting i ditt hjärta och sagt att du är inte frälst, du tillhör inte Jesus, du har gjort så mycket fel, du har gjort så mycket dumt, är det han försöker, allt du har sagt, allt du har gjort och det du inte har gjort? Lyssna inte på hans röst. Har du en gång blivit Jesu egendom, han som har köpt dig tillbaka, du tillhör honom. Och alla människor syndar, men det finns förlåtelse i Jesus Kristus. Vi hörde Maggan berätta om just detta, att kunna förlåta varandra som människor, också att kunna säga förlåt dig eller be om förlåtelse om vi har gjort illa. Gå till Gud med allt. Han kan befria och hela idag. Han har frälst oss och fört oss in i sin älskade sons rike. Och när du nu tillhör Jesus, då har djävulen inte längre någon makt över dig. Men
Satan kommer med fördömelse. Och viska. Det ena och det andra. Säg till honom att ge sig iväg. Säg till honom att du tillhör Jesus Kristus. Och han har sin väg med var och en. Och han förlåter dig dina synder. Och han glömmer dem. Han kommer inte ens ihåg dem. Den som kommer ihåg dem, det är fienden. Men kom ihåg att Jesus har glömt. Det gamla är förbi. Och något nytt har kommit när du har blivit, fått livet på insidan. Halleluja. Amen. Amen. Halleluja. Det blev så levande för mig. Återigen det här. Därför att Jesus lever. Därför att Jesus har uppstått. Behöver vi inte vara oroliga. Det finns ingenting i denna värld vi behöver vara oroliga för. Egentligen. Därför att din Jesus, min Jesus, lever. Och han älskar dig så mycket att han gick till korset frivilligt. Och Guds blod renar ifrån all synd. Det blodet vittnar om Jesus idag. Halleluja. Amen. Min Jesus lever, därför är jag trygg. Jag sätter till att han mig leder. Mitt liv är värt att leva för, han älskar mig. Min Jesus lever. Att min Jesus lever. Därför kan jag möta morgondagen. Halleluja. Underbart. Halleluja. Han lever. Och vet du vad? Har du fallit? Du, han är där. Han räcker ut sin hand till dig. Du har fallit. Ta emot Jesu hand. Låt honom hjälpa dig. Låt honom komma med frihet. Med befrielse, med upprättelse och med helande i ditt liv. Fatta tag om Jesu hand. Lyssna inte på någon annan röst. Fatta tag i Jesu hand och låt honom bara lyfta dig. Vi faller ibland, vi misslyckas. Men Jesus är full av nåd och barmhärtighet. Det är så underbart. Vilken underbar Gud vi har. Vilken underbar frälsare vi har. Amen. Om en den rättfärdige faller, så reser jag honom upp igen. Halleluja, halleluja, vi prisar dig. Vi ärar dig Jesus, vi tackar dig Herre. För detta stora under Herre. Att vi får tillhöra dig, den levande Gudens son. Att du kom Herre och med ditt blod betalade priset för all vår syndas skull. Halleluja Jesus. Det finns ingenting som inte du Herre kan förändra i våra liv. Det finns ingenting som är omöjligt för dig. För du har gjort det en gång för alla. Och du har gått in i det allra heligaste himmelen. Genom förlåten Herre. Halleluja. Du har kommit in i det allra heligaste. Och du sitter på Faderns högra sida.
och vi får komma efter genom din kropp, Herre. Genom försoningsoffret på Golgata. Herre, jag tackar dig, Jesus. Tack, Herre, att du ser till dem som i denna stunden nu känner sig misslyckade. Som känner att de har misslyckats i sina liv. Och tack att du kallar tillbaka i denna stund, Herre. Tack Jesus att ditt blod är verksamt just nu. Du förlåter varje synd. Varje syndabörda tar du. Varje skuld tar du, Herre. Du, Herre, utgjuter din ande över människor i den här stunden, Herre. Och du lyfter upp, Herre. Och du befriar, du frälser, du helar. Halleluja. Tack Herre att vi får bara tro på dig. Det räcker. Vi tror på dig Jesus. För det är du som har gjort allt. Och i dig så har vi fått fullheten. Den fullhet som du har gett oss genom försoningsoffret på Golgata. Halleluja, halleluja, halleluja. Jesus, vi tackar dig. Jesus, vi prisar dig. Halleluja, halleluja. Åh, vi prisar dig, Herre. Halleluja.